radio. Nej, sluta. Vi är fortfarande offline. Det börjar snart. Ja, du får ju Karlo, du får presentera mig. Hej Nikola. Va? Nej. Jag vet inte. En Nikola. Nej, just så här. Alltså, vet du, glöm det, okej. Nu kör vi och vinner här. Har vi börjat? Ja. Kommer jag att göra lite lagga? Vad sa du? Kommer jag att göra lite lagga? Nej, jag laggar inte. Livestreamen laggar. Ha, Leo. Eller det kanske bara... Kolla till kanten! Det kanske bara är för mig, men... Jag checkar upp. Vad har vi? Det är jag och min hosta alltså. Jag vill faktiskt se på en sån här ö. Vad är det där som play for? Åh, content! Leo, du vet inte hur bra... Leo, du vet inte hur bra quality content det där är. Vadå? Men nu kommer du säga någonting. Vet du, jag vill inte höra, okej? Okay? Nej, det vill jag inte. Sluta. Leo, du kanske borde sänka, vet du, kvaliteten. Men det är inte min dator, det är inte datorn som laggar, utan det är livestreamen. Ja, den också delay. Nej, alltså, vad menar du? Ja, delay. Det blir alltid jag fake kommer några sekunder senare. Ja, men det är för alla livestreams. Det är liksom ninjas och allting. Ja, vi kommer att streamsnipa den här. Va? Alltså, nej, vet du. Jag kommer inte alltid säga nu. Jag tycker nog säga om den här livestream. Ja, gör det. Det är lugnt. Den får mig att känna mig som att jag laggar. Men, alltså... I'm actually just a bully. Jag tror... Nej, jag ramlar ner, Fred, bro. Vänta, stänger du av livestreamen? Ja. Jag kunde inte lyssna på det, Daniel. Nej. Det är två personer som tittar, jag vill ha svika. I två? Men inte skämtar du? Nej, no joke. Jag tycker synd om er. Nej, alltså... No joke. Fast ni kan gärna prenumerera! Gör det! Gör det, snälla du! It's good content. Vi behöver vår boost där. Vi är inget content. Vi är desperata, okej. Det är ej, du säger inte att du är desperat för dem. Nej, jag menar, vi sa inget. Vi är väldigt kreativa. Ja. Ja. Ja, jag såg någon tidigare när vi droppade här någonstans. Vad det heter. Ja. Någon liva. Men, ja. Okej. Vänta, det är två grava pants här, det är någon i närheten. Oh, grappler hook. Alltså, man behöver inte bygga två öppen avstånd, gå ner i den igen. Det är någon som kollar, jag vet inte vem. Där har du. Någon här? Var det någon här? Det där var du som... Vet inte. Det var inte jag. Det är grejen. Jag såg någon land här. Har vi en rift i närheten? Kan du inte se någon? Det måste bli lite bensin i backen. Shout out till den enda personen. Som är den där livestreamen, jag vet inte varför ni tittar, men... Skriv i chatten vem du är. Ja, skriv i chatten vem du är. Om ni inte bara startade livestreamen, sen bara... Sen var inte kommande. We're on that YouTube grind, but we're not for the money. I'm actually here to entertain you. Would you believe it? No, you wouldn't, because you're a good follower.
inuti min konten kommer. Jag tror en big shield, Leo. Jag tror att du inte har någon shield, men... Jo, jag har en big. Ja, ah, perfekt. Wow, jag kastar. Jag tror att det är min shield för dig. Ja, det gör jag. Bara, bara, bara. Jag kan inte. Tadadada. Fakta om Leo och mig. Vi går i samma klass. Fakta, lite mer fakta. Lite mer fakta. Leo är kallad kanterunge för någon anledning. Va? Jag känner, Livestream. Vänta, va? Ja. Jaha, jaha. Nej, men... Ja, men nej. Ah, jag har en big shield, eller? Det är en big shield där. Alltså, det säger väldigt intressanta grejer. Vill du ha, kan du ha någon mini shield på något för dig, eller? Mm, det kan jag. Mm. Underbart. Du måste typ dra Leo om du märkt. Det där på taket. Inte på det där taket, andra. Men för sa du ingenting då? 360. Nej. Okej, okay, hejdå. What you trying to do, boy? Ej, det är så glömma. Vi är inte dansa. Det är ingen shift där. Ingen shift där. Gå. Nej, vänta, vi måste... Vänta, jag ska på den. Jag ska på riften. Vänta, vi kör på... Okej. Okay. Var är den? Ja, där, jag ser det. Okej, okay, vi kör in igen. Nej, vänta. Känner vi på den? Bygg. Nej, vänta, det var ingen. Jag tror du kan åka rakt in igen. Vi måste exita. Ja, du måste exita. Boys! Det skulle exitat. Av mig där. Jag fattar inte så storm damage. Oh, vänta, jag kommer du ändå vara snabbare. Jag flyger med min... Häft. Nej. Din häft. Jag flyger i min... Häft. Rosa helikopter. Och Leo, du är 5 gamla min. Va? Jag kan se dig härifrån. Kan du? Japp. Jag kommer på att se dig. Hejdå. Jag antar att du kan se mig, eller? Jag kan se dig. How? Ditt namn står ovanför dig. Gör jag det, men jag menar, kan du se karaktären? Ja, jag kan se din karaktär. Leo, varför låter den där bilen som att den åker med en literally 500, att de har sprängt 500 granater runt den? Det kanske gör det. Jag tror inte vi gör det. Nej, men nu får du ta och vara lite... Nej, inte stjärn. Ja, jag är den Legendary Compact SMG. Who doesn't love a good compact? Nej, alltså... Okej, okay, vi kör Skybase, för då kan jag döda dig och ta dina grejer. Look, it's a... Jag tänker på typ. Vänta, vadå? Vänta, får se igen. Nej, eller hur? I legos. I legos. Ja, du är rätt. Du bara var kill. För jag kanske bara vill ge den för kontanten. Ja, men lägg av, alltså. Jag gillar inte dig just nu, alltså. Wee! Pro driver. Jag kanske faktiskt kan kolla vilken... Oh my god, en famat! Det står inget om. Vad sa du? Det står inget om din famat. Om min vadå? Birth rifle. Var det människor där? Japp. Leo, droppa. Exitom. De är här. Ja, så. Upp för berget vi går! Nej, för jag har... Där. Åh, han är en dubb. Åh, Leo, ser du där? Åh, en är dubb. Han har säkert loot. Oh my god.
Let's go. Har minigun. Och min. Ska jag ta minigunen? Jag tar den. Kan vara bra sen när vi ska ha sönder byggnader. Ja, vi menar, vi fick en noob. Det är vår första livestream kill tillsammans, jag menar. Fast nu måste vi skynda in, vi måste ta kartan. Japp. Ja. Jag äter min grapple fett mycket. Mm, jag ser det. Ja, oh, nu har jag ingen grapple kvar. Åh, oh, shit. Hitta jump då. I was driving, by the way. Why you got to hit me with all those mean comments? Här är det någon. Oh, bakom oss nu. Big bug. Dude. Jag har ingen mats. Jag har mats. Jag har ändå inget HP bara för... Han har triangeln av mig. Jag undrar hur jag ska klara det här utan mat. Nej, jo, det blir. Det klarar inte. Nej, shit! Akta! Var är de? Asså, oh my god. Jag orkar inte! Va? Hej då. Nej. Ja, till det lite. Nothing, boys. Chill. Yeah, oh my god, det tror du? Jag blev bara arg. Vänta, va? Vem pratar du med? Okej. Vi tar och byter titel, okej? Ja. Till vad? We are desperate. I like that. Nej, sluta. Vi måste köra duos. Vi ska köra duos. Nej, nu är okej. Ja, det ska vi. Okej, vår titel ska vara We're Desperate. We are desperate of subscribers. Wow. Fem personer tittar. Jag ser bara två. Ja, ah, nej, jag skojar. Två personer? Ja, ah, det är två nu. Kolla du. Vänta, Nikola, kollar du? Nej. Jo, det gör. Alltså. Alltså, oh my god. Du tittar visst. Shout out, son. Jag hörde att någon skrev i chatten. Shoutout då? Alltså, du vet att du ger ut ditt namn och det. Jag vet. Ja. För jag vet att det är så många som kommer bli. Två personer. Eller en. Och en av dem är jag. Okej, det är en person. Okej. Jag vet fortfarande inte vem det är. Det är fortfarande konstigt. Ja. Morgon. Min är en regel. Leo? Ja.
gå. Okej, va? Ja, jag måste faktiskt downtown. I'm going downtown. Jag måste köpa ett rack, ett tennisrack. Du kommer tillbaka om kanske 45 minuter. Kör du ens tennis? Ja! Det, jag borde veta det. Jag menar, det visste jag. Ja, jag kommer snart. Jag kanske kommer om 30 minuter. Ja, jag ses. Jaha. Vänta, Nikola, ska du köra den första? Eller, kör klart. Han lever med. Han lever med. Alla gör. Jag skojar. Oh my god. Okay. Jag sätter musik, så lär jag mig bättre. Vad jag har med Spotify. You thought I was leaving. Ja, men alltså, lämnade du det? Alltså, nej. Ja, du vet att jag skämtade. Jag får gå nu. Men så du lämnade inte? Jo, det gjorde. Alltså, jag är confused, okej? Okay? Ja, alltså, jag kan inte. Vi kör inte så här också, vänta. Bara grå vapen och gröna. Thank you.
kär hos mig. Jag gillade ju... Ja. Oh my god. Okej, sorry. Blå challenge då? Nej. Kan vi inte göra en challenge? Snart tillbaka.